tar vi lite lim där jag har fäst bindtråden. Har vi även den igen, and just glue. Anledningen till att jag använder den här gelsbunden till att binda in denna är för att den inte ska skära i sönder den. Den här foamcylindern har en tendens som man har från tunn tråd att den skär igenom, så går den mitt av. Det är ju lite tråkigt. Vi fäster denna. Supernoga, eftersom du ändå kommer byta till en annan bindtråd. Binder du ner det ändå. Fettar in hållaren lite så den glider lite lättare upp på näsan. Mättar vi in igen hur mycket vi vill ha. Använder vi klämman. Så har vi kroppsmaterialet till denna flugan. Dubbar vi in som traditionellt vis. Det går såklart även här att använda dubbingloop och dubbingsnora.
väl bakom ögonen. Jag går in, gör en dubbingögla. Lägger in kanin eller ekor håret som vi blev över innan från rumpan som vi klippte bort. Kan sprida ut det lite till här. In med dubbingöglan och snurra runt. Fibrerna bakåt så gott som det går. Lite svårare här när man har dessa fåmögonen, men det går. Nu går vi fram över med öglan framför krokögat och fäster. Avsluta med ett par varv vindtråd. Och sen en whip finish på det. Sådär, nu är denna flugan färdig att fiskas med.